Återigen grusade förhoppningar om fred i Mellanöstern och fortsatt AI-oro sänkte börserna i Asien. Men här hemma har vi fått starka rapporter från Electrolux och Hexagon. Välkomna till dagens börsfrukost. God morgon, det är den 29 juli och vi har Ture Wester med oss i studion och vi ska prata om lite ditten och datten. Jag tänkte vi skulle börja bara med den övergripande bilden. Ja. Nya som grusade förhoppningar och lite AI-oro. Det är så här teman som vi känner igen. Ja, så har det väl sett ut nu i några månader. SK Hynix kom med rapport som var ju makalös såklart, men räckte inte riktigt till. Och Kospi rasar tvåsiffrig idag tror jag, Ja. och är ner nästan 40% sedan toppen nu. Oljan upp igen då efter lite nya oroligheter. Precis. Nej, alltså vinsten växte med 557% och omsättningen steg med 260%. Det är helt fantastiska siffror. Ja. Men det var lite sämre än väntat och det får aktien att falla 10%. Och Samsung är med och index faller med den. Ja, så blir det ju när liksom aktierna går så här starkt. Vi satt förra veckan och tittade när oljan stack. Den toppade över $100. Och då tänkte jag att börsen måste gå ner, men börsen gick upp. Och igår öppnade det också svagt ner, vilket det ser ut att göra idag också. Ja. Jag tror faktiskt att vi börjar närma oss nollan. Det har sett tyvärr ut under natten, men det har liksom blivit betydligt bättre nu. Ja. Jag tänkte vi skulle prata lite, kommer att hända saker ikväll som kommer sätta börshumöret också. Dels har vi ett Fed-besked. Och där förväntas det egentligen det förväntas att 30% tror att man kommer att höja räntan. De flesta tror att man kommer att lämna den kvar. Mm. Sen har vi också två riktigt tunga rapporter. Microsoft och Meta. Ja, spännande där att se om det kan liksom ge ytterligare lite darr på teknikaktierna och AI-oron och sådär. Men överlag så är det ju liksom starka rapporter, men de kanske inte riktigt räcker till. Nej, det verkar som att man behöver överträffa något enormt för att det ska liksom fortsätta uppåt. Jag tänkte att men i Sverige är det lite roligare. Vi har fått två rapporter från två tunga bolag, både Electrolux och Hexagon. Du får välja vad du vill börja prata om. Ja, vi börjar med Electrolux då, som kom först i morse. Översiktsbilden då, omsättningen något bättre än väntat. Resultatet ordentligt mycket bättre än väntat. En del engångsposter och sådär som vi kan bena ut lite senare kanske. Men fortsatt ganska starkt i Europa, problem i Nordamerika, även om de är lite mer nu, men överlag bra. Vi ska komma tillbaka till båda rapporterna efter börsen har öppnat, men bara kortfattat också Hexagon. Hexagon, försäljningen 5% bättre än väntat, organisk tillväxt 12 mot väntade 7. Det är lite snårigt med resultatsmåtten där, för de har ändrat och har lite mycket justeringar, men överlag bättre än väntat. Den kommer nog gå upp. Och framförallt så är det ju Autonomous Solutions då som utvecklar teknik för positionering och autonom styrning för gruvdrift och jordbruk bland annat som överraskar positivt. Bra, vi ska prata mer om dem efter börsen har öppnat. Vi har fått ett gäng också indikatorer från andra bolag ute i världen. Bland annat så har Visa kommit med rapport och den var väl väldigt stark och slog förväntningarna på både på omsättning och vinst. Ja, och det följer väl ändå mönstret som vi såg i rapportperioden i Sverige. Orderingångarna är jättestarka. Omsättning och resultat levererar. Så att den där vändningen som vi har längtat efter ser väl ändå ut att kunna komma till slut. Så jag tror Visa är också ett väldigt styrketecken beroende på att man tittar på konsumtionen och på resandet. Och där sa de att man ser egentligen inga orostecken. Trots att vi har liksom makroutmaningar och vi har konflikter och så ser liksom även framtiden väldigt ljus ut för konsumtionen, vilket är väldigt kul. Och samma sak egentligen i UPS, även om den rasade lite efter sin, den gick ner 6,5% efter sin rapport. Det var också då väldigt höga förväntningar, men de säger också att men det ser bra ut. Vi har ju tullar, vi har inflation, det finns oroshot, men helhetsbilden är ganska solid. Ja, och bolagen är skickliga tycker jag på att parera de här tullhoten och råvaruprisökningar och sådär. Så att överlag ser det väl starkt ut trots då Iran och oljan och tullarna och hela den bilden. Och sen har vi bara kort om Coca-Cola. Den stack 5%, det var en jättebra rapport. Det som växer där framför allt är den sockerfria delen. Och det kanske har med det här med kaloriintag och liksom Ozempic och hela den biten. Ja, precis. Det finns ju mycket trender där. Sockerfritt har väl varit en trend väldigt länge.
light-läsken som har försvunnit nästan helt. Ja. Och gått Ja, över. det var 16% tillväxt jämfört med 5% i den andra produktkategorin. Alltså det var väldigt markant. Kanske lite signal om dryckesbolagen i Europa. Ja. Nu öppnar börsen och den ser ut att öppna ungefär kring nollan då. Men det som sticker ut verkligen idag, det är ju Electrolux. Upp 14%. Hexagon också upp en ordentlig 9%. Och sen har vi då, titta bara kort på Yubico som har fått en rekommendationshöjning från SCB. De höjde riktkursen ganska ordentligt från nästan 50 till 70 kronor och den är upp 3,3%. Men om vi tar Electrolux och Hexagon, vilka fina mottaganden av de rapporterna? Ja, men det tycker jag är välförtjänt. Electrolux, om vi börjar där, så ser det bra ut. Skulden kommer ner, den har varit jättehög. Nu är den nettoskulden 21 miljarder, börsvärdet är 20, så den är fortfarande jättehög. Men pengar in, överlag så ser det väldigt bra ut. Organisk tillväxt på 2%, väntat vara 0,2 eller kring nollan. Det låter ju inte så där jättesexigt. Det låter inte jättebra, men i prognoserna skulle vändningen till organisk tillväxt komma i nästa kvartal. Nu kommer den redan här. Och sen har man då engångskostnader som man hade flaggat för skulle bli 2,4 miljarder. De blev 2,2. Och sen har man då ungefär 500 miljoner totalt i engångskostnader i positiv riktning då. Bland annat tullar som man får återbetalda, vilket vi har sett i ganska många bolag nu, vilket jag tycker är en intressant trend. Hur har det här fungerat? Har marknaden, för jag förstår att de har sagt någonting om att de ska få tillbaka, man har inte vetat hur mycket det är. Hur gör man som i estimaten kring sådana här? Jag tror att de har sagt att de har ansökt, men inte att de ska få. De har ansökt om 854 miljoner tror jag, sa de i förra rapporten. Och nu får man en återbetalning på 310, så det finns väl eventuellt mer att hämta där. Jag tror inte att det är så många som lägger in det här i estimaten innan man har sagt hur mycket det är man får. Getinge till exempel, som vi såg, fick 300 miljoner återbetalda. Och de kommer det innan rapporten och då är det väl inlagt. Men jag tror inte att man gissar. Men summa summarum, all de här engångsintäkterna och liksom engångskostnaderna och så, den var bättre än förväntat. Ja, även om man justerar för dem så är den 10-15% bättre än väntat på resultatnivå. Och det får man ju säga är väldigt starkt. Ja. Så att upp 14%, du är inte så förvånad egentligen? Nej, det är hårt blankad. Ja. Börsens 5:e mest blankade aktie tror jag, ungefär 10%. Den har också ökat inför. Så det finns ju liksom en short squeeze funktion där. Har vi på EFN någon offentlig rekommendation på aktien eller vad känner du själv så där, liksom inför Electrolux som investeringscase? Jag tror inte att vi har det, inte helt säker där, men tittar man så är det ju skulden som är det stora problemet. Och sen har man dragit ner, man har stängt fabriker i Chile, i Ungern, gjort sig av med nästan tusentals anställda, sparat jättemycket pengar. Nu har man gjort den här emissionen på 9 miljarder. Hälften ska gå till att investera och hälften ska gå till att få ner skulden. Sen får man en klumpsumma nu, 0,5 miljard. Även om det är engångsposter så är det bra, för då får man ner skulden ännu mer. Så det här kvartalet är liksom ett stort kliv i rätt riktning. Frågan är väl när man kommer ut ur den här torktumlaren, vart är Electrolux då? Då har man stängt ner massa fabriker, dragit ner investeringar. Man sänker också investeringsprognosen med 0,5 till 1 miljard, vilket får ner skulden ännu mer då om det blir så. Men inte helt övertygad än. För det är ett bolag som fortfarande har massor med problem. Och den här typen av vändningar brukar ta lite längre tid än vad vi tror. Ja. När vi har pratat så har den fått ytterligare lite skjuts, den är upp 18% nästan. Om vi går över till Hexagon då, som är upp över faktiskt 11% på handeln nu. Vad säger du om den rapporten? Ja, men jag tycker att Hexagon är ett väldigt intressant bolag. Bakgrunden här då är att man får in Björn Rosengren, tidigare ABB, Wärtsilä, Sandvik och Anders Svensson som vd, som tidigare var på Konecranes och hade Björn Rosengren som chef på Sandvik. Ja. Där han förmodligen då såg den här Atlas-modellen, hur den fungerar och att man liksom har prestationsstyrt. Man sätter mål och så följer man upp. Och så flyttar man beslut och resultatansvar liksom längre ner i organisationen. De har 17 divisionschefer som har eget strategiskt mandat och fullt resultatansvar. Och varje divisionschef kontrollerar liksom en större del av kostnadsbasen. Och i rapporten skriver man så här: alla våra affärsområden nådde eller överträffade de finansiella målen som vi lanserade på kapitalmarknadsdagen i april.
Det är ju klassisk Björn Rosengren-övning. Man sätter målen lite lågt och sen slår man och höjer och så får det bränsle på kursen. Ja. Trenderna finns där, jättestarka marknadspositioner, bra tillväxt. Byggsektorns kostnader på grund av mätfel är 7 gånger lönsamheten inom sektorn. Så att mäta rätt är ju såklart, det är väldigt mycket värt. Och jag menar AI, vad behöver man om man ska ha AI? Man behöver data, och hur får man in data? Man mäter. Ja. Så att jag menar, trenderna finns där. Aktien har gått ganska starkt inför rapporten och värderingen är inte så här jättelåg, men frågan är hur mycket lägre den blir. Jag tror att på lång sikt så är Hexagon... Är vi på väg i en ny fas för Hexagon som kan bli darling? Jag tror verkligen det. Ja. Så man gjorde sig inte av med allt det roliga i Octave, utan det finns kvar saker i Hexagon som är spännande. Absolut, man tänkte väl att man sålde guldägget och sen kom liksom AI-oron och satte lite annan stämpel på den affären som ju fick en ganska låg värdering. För det var ju den delen som växte snabbast och var mest höglönsam och mycket återkommande intäkter och sådär. Men titta på Autonomous Solutions till exempel, och de växer 20% organiskt med rörelsemarginal på 31%. Det kan vara det nya guldägget i Hexagon, tror jag. Kul med svenska bra starka rapporter. Börsen är faktiskt upp 0,6%. Så att den här oro som vi fick i Asien och USA och på grusade fredsförhandlingar och AI-oro, det skakar vi av oss här och så fortsätter vi uppåt och sätter nya börsrekord. Ja. Ja, vi säger så. Och sen så välkomnar vi er så mycket till Börslunch som börjar klockan 11:15, och där har vi med oss Jonas Olavi där vi ska prata globala aktier. Välkomna dit. Tack! Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa. Hos EFN. Det här var en produktion från EFN. Tillfällig ansvarig utgivare Erik Emanuelsson.